Patrik Karlsson, ny fullspäckad vecka igång och idag väntar ditt gamla lag HV71. Hur känns det att spela mot sina före detta lagkamrater? Ja, det kan vara lite speciellt sådär ibland, men när man väl har kommit in i matcherna så då tänker man inte så mycket på det, utan det blir som en vanlig match. Du spelade i HV några år. Vad skulle du säga kännetecknar det laget? Försöker spela mycket fart, många skickliga spelare och jobba hårt och spela gärna aggressivt. Det gäller att vi är med från start. Vi leder serien fortfarande 2 poäng före Skellefteå, men kommer från en mindre bra insats där vi förlorar med 5-0. Vad behöver vi lära oss från den matchen? Ja, mycket just från den matchen, men vi vet ju att vi kan spela bra mycket bättre än vi gjorde. Och vi har gått igenom lite små detaljer, mycket försvarsarbetet, att vi måste bli lite aggressivare, komma tätare in på motståndarna. I det hela så vi har gjort det under hela hösten och vintern, så att vi vet att vi kan, så det är mest att studsa tillbaka som gäller. Så sättet att komma tillbaka är att prata om vad man ska göra? Ja, så är det ju alltid, även fast det har gått bra innan så gäller det att prata om vad vi ska göra. Kanske vi behöver vara ännu tydligare med vad vi behöver göra här tills ikväll. För vi låg lite fel senast här. Så. Klockan 19 släpps pucken. Vad vill du säga av Frölunda då? Mycket fart. Kontrollera pucken. Komma ner djupt i anfallszon. Långa anfall. Försvaret ligga tätt. Spela aggressivt. Klubba mot puck. Komma in på kassen, vara stark runt egen kasse. Ja, det är mycket. Vad vill du ha för ljudvolym på läktaren? Högsta möjliga. Det brukar alltid vara bra drag och det tänder till en extra. Så vi ser fram emot det. Kör hårt. Ska vi göra.